Alltså hela aktiemarknaden har ju prisat in att det ska vara att vi går mot en tuff vinter. Och det gör vi säkert. Alltså det är, man läser om Tyskland så har de slutat att duscha varmt liksom. Det kanske vi också borde göra. Men vi är så vana vid att vi har i princip, det är vatten i kranen och det är varmt och det är ren luft. Liksom vi är vana, vi tar för givet den här elen också. Den är liksom, att den är billig. Där kommer vi få, det kommer vi märka i vinter att den är väldigt dyr. Hej och välkomna till Railers Play. Fastighetsbranschen är en av de branscher som kanske skakat mest det här oroliga året. Osäkerheten kring höga lån, räntor som pekar uppåt och så den rekordhöga inflationen kanske kan ha några orsaker. Samtidigt så finns det stora utmaningar och enorma möjligheter i den gröna omställningen för fastighetsbranschen. Idag har vi Sveriges kanske mest kända fastighetsprofil, Rutger Arnhult, vd på Castellum, på besök här i Railers Play-studion. Kul att träffa dig igen, Rutger. Ja, tack. Kul att du vill komma hit. Självklart. Du, innan vi sätter igång och bara djupare i möjligheter och kriser och annat så tänker jag det har varit ett ganska, vad ska vi kalla det, för ett hyfsat dramatiskt år för dig. Du lämnade ju Klövern där du var länge för att kliva in i Castellum då. Först som styrelseordförande var det, va? Och nu mera som vd då. Hur skulle du vilja beskriva det här senaste årets dramatik och förändringar i livet liksom? Ja, i livet har det inte gjort så stor skillnad för min del. Man jobbar på. Som ordförande jobbar man och som vd så jobbar man, och det är ungefär lika mycket skulle jag säga, om man är väldigt engagerad och inte har ett upplägg att du har massa olika bolag. Jag var ordförande i ett bolag och väldigt operativ och delaktig ordförande. Så inte jättestor skillnad arbetsmässigt så. Men vilket år, alltså det har varit en enorm dramatik. Vi har gått ifrån det är högkonjunktur, jag upplever att det är högkonjunktur fortfarande och vi alla pratar om när kommer recessionen och den är på väg, säkerligen med höga räntor och fallande bopriser och det kommer slå igenom på olika sätt. Men sen förändring för många och för P-bolag, för fastighetsbolag, men alla bolag som har haft och techbolag som har haft i stort sett outsinlig en bankomat som hela tiden har stått där och skedmatat alla med billiga pengar. Och det här till följd av negativa styrräntor och centralbanker som ligger och stödköper eller köper hela tiden. Så det har ju varit en konstlad räntemarknad, en konstlad kapitalmarknad. Företag med pengar, institutioner med pengar som har velat investera har inte kunnat ha dem på banken. Där har de inte gett avkastning utan lockats in i fonder som investerar i bonds och fått lite avkastning den vägen. Till följd av att liksom, man inte kunde ha dem bara på banken och få lite avkastning. Nu är vi igenom det och vilket gör att vi genomgår en form av vad ska man säga, en återanpassning på kapitalmarknaden till där vi var för kanske 5-6 år sedan. Och just nu har det varit enorma uttag så det går ju nästan att emittera obligationer. Så de pengarna är just nu borta. Och det har ju ställt om allting. Under det här året har vi också förvärvat, jag kom in i Castellum, vi drev igenom ett förvärv av Kungsleden, ett enormt stort förvärv för oss. 100 miljarder blev 150 kan man säga. Och det är ju stort. Med 2 stora börsbolag ska bli ett. Med få ihop det där till att funka som en stor maskin. I min värld är det ganska stort. Ja, men det är inte helt lätt att slå samman företag sådär. Och att det ska lite olika kulturer och allt ska samman. Men du, om man då tittar på din bransch då, alltså Castellum för dig, det finns SBB, det finns JM, Vasakronan och så vidare. Det har skakat rätt rejält i den här typen av bolag vad det gäller aktiekurs och annat och sådär. Och skakar i fastighetsbranschen brukar man säga, så är det lätt att det sprider sig vidare. Ja, alltså fastighetsbranschen är stor. Det är det största tillgångslaget i de flesta länder, så det är klart att det får påverkan. Och fastighetsbranschen står ju ofta för en stor del av investeringar. Alltså du ska ha ett nytt kontor. Man flyttar ju bara som företag in och betalar hyra. Men någon har ju finansierat hela huset och det är ju jättepengar. I hyran kanske du betalar 5% avkastning på den investering som gjort. Så det är mycket pengar, alltså mycket tillgångsmassa. När då en sån stor bransch får lite svårt med att få finansiering. Klart får effekt på projekt och
hur mycket som kommer att byggas. Hur många bostäder kommer att byggas. Hur många kontor kommer att byggas. Hur lätt kommer det att vara att finansiera dem. Och vem kan göra det. Och där skiljer vi oss alla åt. Det är stor skillnad mellan SBB, JM och Castellum till exempel. Det är ju helt olika typer av företag. Men när vi pratar Castellum, och jag tänker, fortsätta lite kanske brett. Jag tänker på hur stort ansvar har då fastighetssektorn för att det kanske ser ut som det gör idag med man har lånat upp jättemycket till billiga räntor och så vidare. Alltså förstår du vad jag menar? Ja, jag förstår. Nej, jag tror inte ansvar. Alltså det som man har lånat upp, det har man ju lånat upp så att säga. Och det får man ju fortsätta låna på något sätt eller betala tillbaks. Men jag menar när aktiekurser går ner och det skakar lite och så vidare. Det kan man inte riktigt ansvara för, utan det finns ju många. Det är mycket som ligger bakom det. Det är ju centralbanker, det är negativa räntor och det är, nu är det ju krig och annat också. Så allting spelar in och nu har vi en hyperinflation. Vi har en väldigt hög inflation mot vad vi är vana vid och det spelar in. Har du lånat för mycket då? Det är ju inte branschen. Nej, men har du lånat för mycket pengar till för låg ränta? Nej, men det kan vara att vissa bolag säkert kanske gjort så. Jag kan ju bara tala för oss och vi har ju inte gjort det. Vi har ju väldigt bra koll på vår finansiering. Så att de förfall som vi har vi mer eller mindre täckt upp i princip 3 år framöver. Och vi har alltid 18 månaders förfall täckta. Det har vi i våra ramverk att vi alltid ska ha. Så den framförhållningen vi har utökat i dessa tider. Eftersom det som det ser ut nu nästan hopplöst att emittera på obligationsmarknaden. Det är inte hopplöst men det är dyrt. Så vi snarare vänder oss tillbaks till de traditionella finansieringskällorna, vilket är då eget kapital och bank. Och eget kapital genererar vi hela tiden. Då får vi självfinansiera en del av våra projekt, eller det gör vi alltid, men då blir det den källan. Och sen blir det banken i större utsträckning. Men vad kan det få för konsekvenser det vi ser nu då för din bransch så att säga? Men det kan säkert vara så att några bolag som har väldigt mycket obligationer ute kan få svårt att refinansiera dem på vettiga villkor på obligationsmarknaden. Där kanske man, och ska man då in i bank så ska jag tänka mig att bankerna ställer högre krav. Och då kan det ju tvinga fram eget kapitalemissioner, att du måste stoppa in mer pengar i de bolagen. Där är vi definitivt inte, vi genererar resultat, vi kommer upprätthålla eller i varje fall sträva efter att upprätthålla att ge utdelning och allting, hela den biten. Men där är det ganska stor skillnad mellan bolagen. Sen är det stor skillnad om man har köpt nyligen eller om man har en gammal portfölj. Om man har köpt dyrt, låga avkastningskrav, eller om man har en äldre portfölj som har lite högre avkastning. Så den här genomsnittliga avkastning man har i sin portfölj gör ju också en stor skillnad på vilken tålighet man har. Där ligger ju Castellum på nästan 5% avkastning i sin portfölj. Och den styrkan har inte alla andra, utan där ligger vi bra till. Sen vi lever ju inte på att bygga hus och finansiera och sälja. Och där kan det ju bli tufft att sälja nya bostadsrätter och gå priserna på bostäder ner. Kanske, sannolikt då blir ju marknaden lite kärvare. Det är svårt att dra igång när man inte är säker på att man kan sälja. Ja, byggandet har ju redan dragit alltså byggandet bromsas ju åt. Och vi bromsar åt. Nya projekt bromsar vi åt för att blir det tuffare att finansiera måste vi ställa högre krav på projekten. Men det ser ni redan nu? Det ser vi redan nu. Och när vi ställer högre krav på projekten för att det har blivit dyrare att finansiera så lägger vi in högre räntor i kalkylerna. Då flyger inte alla projekt som tidigare flög. Så då kan vi inte räkna hem dem längre. Då får vi bearbeta och jobba om dem och då skjuts de lite framåt. Det är det ena. Det andra är ju att kostnaderna för produktion har ju också dragit iväg. Det har ju blivit längre ledtid och flaskhalsar i hela systemet som gjort att priserna på vissa insatser har gått upp med 100%. Balkar, isolermaterial, rör, allt möjligt. Elkomponenter. Det är brist på många håll. Det är svårt att få leverans. Sen tänker jag också, alltså, oss vanliga konsumenter så att säga, då, när inflationen går upp, vi får mindre pengar att handla för, då kanske man går inte lika ofta in i en butik och handlar, och butiker är era kunder ofta. Så där. Finns det en risk i det som du ser det, att affärer, alltså era hyresgäster får det tuffare och därmed kanske inte lika expansiva och kanske vill hyra mer eller vill dra ner på yta? Det beror ju helt och hållet. Vi har ju över 8000 kunder, 8000 hyresgäster. Det är ju mestadels stora företag. Det är stor andel stat, kommun, landsting. 25% är stat, kommun, landsting. Vi har de stora multinationella företagen som hyresgäster. Vi har väldigt lite butik.
5-6% butik och restaurang. Och det är inte mycket. Så vi har väldigt lite butik, vi har väldigt lite hotell. Vi har en del restauranger i våra arbetsområden där vi är väldigt måna om att ha det serviceutbudet. Men vi har liksom inga gallerier och shoppingmalls och den typen av boxar på land, alltså retailboxar eller handelslådor så att säga. Det har vi i stort sett ingenting av. Så där kan det ju säkert bli att om konsumenten börjar strama åt så är det på shopping och man köper ju inte växthuset då kanske man hellre satsar på värmepumpen eller solpaneler för att spara, om man nu tycker det är värt investeringen, för det kanske blir till och med så tunt i plånboken att man hellre sparar bara, för man vet inte var det tar vägen riktigt. Och så är det väl på restaurangbesök och lite resor och den biten som det till slut kommer till. Och sen har vi inte där är inte vi exponerade på att känna. Men en generell risk kan det finnas då för branschen. Absolut, det hela liksom påverkar konjunkturen. Och sen tänker jag, vi har inte tagit sig igenom pandemin helt kanske, men där var det också mycket så här, kommer kontoren dra ner på yta, kommer man att lämna kontor nu och så vidare. Hur ser du på det? Hur har det blivit för era hyresgäster? Är man kvar eller har man lämnat eller dragit ner i yta? Där har vi levt en ovisshet som vi successivt fått blivit varse vilken verklighet vi lever i och vart vi kommer tillbaks till. Det vi kan konstatera är att någonstans en dag jobbar man hemifrån innan pandemin. Man är på väg tillbaks dit igen. Att ungefär en dag på distans. Inte nödvändigtvis hemma, men på distans. Och där ser vi att många företag säger det är 4 dagar på jobbet och med sådana policies. Jag läste ett av de stora retailbolagen där, H&M som gick ut med att från och med den och den datumen så är det 4 dagar på kontoret. Det blir lite rabalder om det, men det är också sån här att man klagar på det. Det är klart när det går, det är också tecken på att det är en stark konjunktur. När man börjar protestera. I en tuffare konjunktur, då är det ingen som kommer att protestera. Men det jag tror är att företagen känner är att vi måste ha vår personal, att de samlas, lär känna varandra, vet vem som kan hjälpa dem med vad, utbyta åsikter, bolla idéer, bygga kultur, få lite vi-känsla. Det är svårt på distans, som många upplever. Har ni märkt av något eller? Ja, vi har märkt av att kunderna nu är tillbaks. Många en del drar ju ner, men lika många vill bygga ut lite och skapa mysigare kontor. Så man skapar en skönare miljö och vill locka in. Kan bara gå till oss själva. Vi har nu frukost på fredag och måndag för att locka in i början på veckan och i slutet på veckan. Vi har att vi ska utgå från kontoret och så vidare, men vi är inte rigida i det. Man kan jobba på distans, men vi utgår från kontoret. Så vad ni ser, ni har inte sett den här stora skiftet som man pratar om? Nej, det har vi inte. Det är enstaka exempel. Det är minst lika många som vill bygga ut. Och vad som händer när man kommer in någon dag färre i veckan, det är att då komprimeras mötena. Man tar kanske det där besöket eller det här man ska fixa, dona och jobb, och då är det praktiskt att jobba på distans, slippa pendlingen kanske. Det tar man kanske måndagen eller fredag. Man planerar det dit. Då är det fler personer tisdag till torsdag på kontoret. Då räcker inte mötesrummen. Och det är då du ska koppla upp med lite teamsmöten och ha alla dina sälj eller dina möten med kollegor eller kunder. Då räcker inte mötesrummen, så fler mötesrum, och det kan också bara gå till vårt egna kontor. Vissa dagar har vi inte mötesrum så det räcker, och vi har gott om mötesrum och ändå räcker de inte. Så där är en ny trend. En annan trend eller en annan sak som kanske nu är positivt för oss. Det var ju en väldigt het fastighetsmarknad på många sätt. Men det var ju ett segment som inte var särskilt hett. Där man kände att vart är vi på väg? Och det var ju kontorsegmentet, vårt huvudsegment. Där har vi 80% av våra ytor, det är kontor. Det har de sista åren inte varit jättehett av naturliga skäl. Det är inte där vi har sett avkastningskraven krypa ner. Det är skönt nu när man diskuterar att avkastningskraven kanske måste upp för att det var lite överhettat. Vi var inte överhettade. Så att där har vi ju inte fått se någon direkt nedgång i avkastningskraven tidigare när det var hett. Då kommer inte heller liksom att det ska bounce back tillbaka liksom nu. Så det är väl lite skönt nu då att vi inte hade att kontoren var jättedyra och vi köpte där, utan det var inte så attraktivt under den här covid-perioden. Det var ingen som kastade sig in och köpte kontor som stod tomma liksom. Nej.
Du, vi ska prata om 2 spännande trender inom fastighetsbranschen nu. Gröna trender ska vi säga. Det ena är hållbara byggnader. För det är ju så att en tredjedel av de globala utsläppen av växthusgaser står då byggnader för ungefär. Det är alltid när man bygger. Sen är det utsläpp som kommer när man använder under byggnationen. Och sen så all energi då som går åt att värma och kyla och så vidare. Hur tänker Castellum kring hållbara byggnader? Hur viktigt ser ni att det här är? Att man då liksom rustar upp de byggnader som finns snarare än att bygga nya? Det är superviktigt. Jag ska bara säga att det står för en tredjedel. Ja. Det är ju ganska naturligt. Det är inte på något sätt att man har varit jättedålig. Det är helt enkelt det är det största tillgångslaget. Det är inte så mycket annat som vi har där ute, utan det är ju byggnader som står för någonting. Ja, nej, men precis. Det är det som är bestående, det är det som är byggt. Så det är ganska naturligt. Det kanske är egentligen en ganska låg siffra med en tredjedel. Men det är ändå en väldigt stor påverkan du kan få om du gör det bättre. Så vi satsar ju stort. Vi bygger kontor i trä, vi bygger solcellsanläggningar, vi automatiserar husen, försöker styra dem utifrån vad det blir för väder imorgon. Ska det vara sol på morgonen, då trimmar vi ju ner huset så att inte liksom värme slår på morgonen. Då stängs ju värmesystemen av så att det är lagom svalt och skönt när man kommer till kontoret. Sen kommer solen och värmer på, så kompenserar det istället för att man öppnar fönstret. När man kommer till jobbet till solen lägger på sig 4 på morgonen och man får vädra ut den här. Vi försöker vara smarta där. Vi jobbar med att lagra energi, har vi börjat med nu på sistone. Solcellsanläggningar har vi byggt 70 stycken. Jag är inte säker på att vi kanske de som har flest solcellsanläggningar i Sverige. Ja, det är ju den andra trenden vi kommer in på. Men fortsätt. Vi satsar jättemycket på den biten. Så det är lagring och det är solceller och det är effektiva hus och det är liksom automatiserade hus. Och vi kommer att fortsätta där. Jag tycker till exempel det är märkligt att inte alla som bygger en villa till exempel är tvungna att bygga en 5 kubikmeter eller 10 kubikmeters tank som ligger bredvid huset i backen. Där regnvattnet går ner. Så att man använder det till att spola toaletten, man använder det till att vattna trädgården, man använder det till allt sånt där det kan användas istället för att det ska åka ner i ett system, dagvattensystemet, åka och belasta ett reningsverk och så har vi vattenbrist för att reningsverken inte hinner med vattnet och så vidare. Så där finns ju massor att göra, det kikar vi på. Men märker ni också att kraven från era kunder, det vill säga hyresgästerna, ställer krav på det här? Sakta. Det där har vi ju de sista 10 åren diskuterat och för 10 år sedan ställde de i stort sett inga krav. Även om man kunde ha en hållbarhetspolicy i sin årsredovisning så märkte inte vi av kraven. Men idag är det mycket större omfattning och imorgon kommer det vara ännu mer. Så att det går mot att du ska ha gröna lokaler. Vi ratear ju våra hus och liksom rankar husen kan man säga kring olika system. Och där har vi ju idag ungefär 60% av vår portfölj är grön, ses som grön. Så vi har passerat den här gränsen att betraktas som ett grönt företag skulle vi över 50, vi är liksom på 60. Vi har som mål att ha 50 kilowattimmars förbrukning per kvadratmeter. Vi ligger idag någonstans 90. Vi åkte upp lite efter Kungslänsförvärvet så smög vi upp lite grann. Vi ligger kring 90, ska ner på 50. De 90 är ändå 40% bättre än branschen i snitt. Så vi har kommit långt på de 90, men vi ska ner till 50. Vi har 70 anläggningar idag, vi ska upp till 100 solcellsanläggningar. Det är en siffra vi kommer revidera, den kommer höjas, men vi har inte gått ut med till vad och när. Men vi jobbar hela tiden med de frågorna. Och sen har vi ett annat stort steg, nämligen energilagring då. Att först upp med solcellerna och sen så att man då kan lagra energi i fastigheten så att man då det är väl också någonting som det pratas väldigt mycket om nu i er bransch så att säga. Absolut, det finns ju lite olika varianter nu på att man kan laga i batterier, begagnade batterier, man kan laga i vätgas och så vidare. Jag tror vätgasen kan bli avgörande. Hur snabbt tror du det här kommer gå? Alltså du sa det för 10 år sedan så var det knappt någon som ställde krav. Det går mycket fortare, det går fortare nu. Det går fortare nu. Och det, de här energipriserna gör ju att det kommer gå fortare nu. Man kan säga alla de anläggningar vi har byggt, de har en ganska lång eller avskrivningsperiod så att säga. De avkastar generellt som om att köpa hus. Lite bättre än att få köpa en fastighet. Så att avkastningen ligger på 1-2% över att bygga ett hus. Med normala priser, vad nu normala priser är. Men vad vi räknade med
nu är ju avkastningen otroligt mycket snabbare. Så nu räknar vi hem de gamla anläggningarna väldigt, väldigt fort. Men du, vad tror du om den här, du är också en känd börsprofil så att säga. Vad tror du vad kommer hända nu i höst och vinter? Jag menar, du tog ju själv upp de skyhöga elpriserna som kommer fortsätta gå upp. Rekord på rekord kommer ju slås, och sen har vi då räntan som man tror ska fortsätta upp några hack till året ut åtminstone, och sen har vi då inflationen som man tror kanske kommer att börja gå neråt någon gång nästa år, och så har vi då recensionen eller lågkonjunkturen. Det är inte mycket blått på himlen just nu. Alltså vad tror du? Hur orolig ska man vara? Mycket blått. Nej, precis. Och det syns i börskurserna. Ja. Alltså hela aktiemarknaden har ju prisat in att det ska vara att vi går mot en tuff vinter. Och det gör vi säkert. Alltså det är, man läser om Tyskland så har de slutat att duscha varmt liksom. Det kanske vi också borde göra. Men vi är så vana vid att vi har i princip, det är vatten i kranen och det är varmt och det är ren luft. Liksom vi är vana, vi tar för givet den här elen också. Den är liksom, att den är billig. Där kommer vi få, det kommer vi märka i vinter att den är väldigt dyr. Men det är klart, men det kommer slå. Det har slagit i folks besparingar. Det är väl ner så här 25-35% generellt. Det är svårt att ha missat eller undgått. Har du satsat på obligationer så har det också gått ner. Det har också varit tufft, så du kommer liksom inte undan. Nu läser vi om fallande bopriser. Det är också negativt, jobbigt. Så aktieportföljen och ditt bosparande, det har tagit stryk. Det är väl bara en tidsfråga till det har nästan varit så också att begagnade bilar har varit lika dyra som nya, för det har inte gått att få tag på. Det kommer väl vika lite där. Båtarna kommer säkert vika lite där också. Så alla kapitalvaror kommer säkert bli mindre köptryck på. Och sen är salladen dyr och paprikan och avokadon kostar liksom 2 avokado 54 kronor. Det är hemskt. Man vänjer sig inte, va? Och en kaffekopp är dyr på stan och så vidare. Det blir mindre i plånboken. Och så elräkning, bensinräkning och allting. Det är klart att någonstans så kommer det slå igen. Och så räntorna ovanpå det. Det är tufft. Kan det bli så att era hyresgäster, de vill ju naturligtvis dra så mycket energi och el som möjligt. Kan det bli så att man kommer vilja skala ner på grund av det också? Att man vill ha mindre yta, tror du? Och värma upp? Nej, jag tror faktiskt inte det. Inte med de hyresgästerna vi har, stora företag och så här. Så vi trimmar så självklart husen så att det inte är onödigt varmt. Och det kanske blir att man får ta på sig en tröja på jobbet och inte gå i t-shirt och så vidare, så kan vi sänka ytterligare. Det blir väl ett gemensamt beslut man får ta med hyresgästen. Det bestämmer ju de, så trimmar vi in därefter. Men för vi är ju inte privatkonsumenter. Men de kommer ju påverka andra delar av ekonomin när de minskar sitt köpande. Vi har ju storbolagen snarare mer och myndigheter. Nej, men samtidigt, vi får ju också högre kostnader, så vi måste ju verkligen trimma. Vi får högre räntekostnader och våra kunder får högre hyror. Så att vi får ju kompensation via höga hyror, via index. Inflationen slår igenom även där ju. När vänder det då? När vänder det? När energipriserna börjar lugna ner sig, eller räntorna börjar normaliseras, när man känner trygghet i. Sen om det är en högre räntenivå för en period, bara man känner att det inte är på väg att fortsätta upp, då kommer ju förtroendet tillbaks. Men tills dess blir man säkert lite återhållsam både från företagssidan och framförallt privatsidan. Sen börjar väl alltid företagen att investera för framtiden lite tidigare. Man ska ju inte måla fan på väggen, för det är inte så att det är en dålig ekonomi vi har just nu. Det är ju snarare så att den har ju varit hyperstark, och om den svagas av lite grann så kanske vi snarare landar på en normal ekonomi. Alltså det är ju inte normalt att bostadspriser går upp för varje kvartal. Att det du har köpt är dyrare kvartalet senare. Det är ju inte normalt att en begagnade bil, du kan sälja den och i princip göra vinst. Eller din båt för att det inte går att få tag på, eller vad det nu är du har skaffat. Så vi går kanske in i mer normal, att man börjar spara igen, man tänker på att det är dyrt och låna pengar ska ju inte vara gratis. Negativa räntor tror jag har varit ett farligt experiment som vi nu har lämnat bakom oss. Så jag tror det är lite sunt att vi ändå får betala för lån, att man inte skuldsätter så att det känns helt gratis. Sen tror jag väl inte att räntorna kommer skena iväg, det tror jag inte. För det vi ser nu
med inflationen. Med att maten, bensinen, värme, elen, allting blir dyrare. Det motsvarar ju ett antal räntehöjningar i sig. Så är det. Det biter i allas plånbok rejält bara det. Och så att om man tänkte sig x antal räntehöjningar för att stävja ekonomin, att det inte bara skulle ralla vidare, så får man åtminstone tänka sig att det blir ett antal räntehöjningar färre. Och vi har 75 punkter styrränta, så att den går upp 1,5 till, det är 2,25. Där någonstans tror jag det någonstans personligen pikar ur. Och så blir det runt 5 då för konsumenten kan man säga då? Ja, eller 4,5. 4,5. Ja, beror på liksom vad man har för, om du har konsumentkrediter eller om du har bolån. Så är det ju. Ja. Du, innan jag släpper dig, en fråga ska du få här som alla andra gäster får, nämligen Railers är ju ett teknikkonsultföretag som jobbar mitt i den här omställningen, bland annat inom fastighetsbranschen men även på många andra sätt. Hur tycker du vi ska tänka för att liksom på något sätt vara en relevant faktor i allt det här nu? Har du någon idé? Har du något tips att ge oss? Det är svårt när alla ser om sina kostnader och ser om sitt hus och vill hålla igen. Så det är ju lite så här när det kommer någon ska sälja på någonting. Så att jag tror ska man sälja på lösningar, hitta helheten och hitta en effektivisering och hitta besparingen, tror jag säljer in lättare idag. Så det är väl kanske det man ska verkligen gå hårt på, att komma med lösningar som är hållbara och kostnadseffektiva. Alltså satsa lite extra på att jaga pengar. Hjälpa företag och kunder att ställa om, till exempel nu att använda elen när den är som billigast, att hela företaget gör det och kanske alla som jobbar på företaget också gör det och jämna ut och jaga besparingsmöjligheter. Allt utom att dra ner på lokal efterfrågan tycker jag är bra. Ja, det är klart. Ja. Nej, men precis. Men mötet är viktigt, så fina mötesrum. Precis. Stora fina mötesrum. Sen det här med det kanske blir så extrema elpriser i vinter så att man bör ha kallt hemma. Då kanske man kan locka tillbaka alla till kontoret genom att ha lite varmt på måndag morgon. Folk har frusit hela helgen. Så. Det räcker inte med frukost. Det räcker med frukost. Det kanske man kan slopa frukosten och bara att det är varmt. Good enough. Ja. Erbjuda varm dusch. Precis. Du Rutger, det var jättetrevligt att träffa dig och kul att höra och intressant framförallt att höra dina spaningar om både branschen men även liksom samhället som helhet. Vi får väl hoppas att det inte blir för tufft och att det inte håller på för länge i alla fall. Nej, det får vi hoppas. Vi vill ju ofta alltid framåt allihopa så att det brukar faktiskt gå fortare än man förutsätter. Stort tack för att du var med. Rutger Arnhult alltså, som är vd för fastighetsjätten Castellum. Fortsätt titta på Railers Play och vår podd Nytänkarna. Där dyker ständigt upp nya spännande gäster. Ha det bra, hej då!